Fastighetsstadgekommitté har kommit med ett förslag på en ny facklig organisation. En första skiss från kommittén visar att klubbar och arbetsplatsombud kan få nominera vilka som ska sitta i avdelningarna. Avdelningarna kan i sin tur organiseras utifrån branscher som städbranschen och fastighetsbranschen. Förslagen ska nu diskuteras bland medlemmarna. I maj nästa år ska 160 ombud samlas på fastighetskongress. Men än så länge fattas det 60 ombud. Under hösten är fastighetsvalberedning ute och letar efter engagerade medlemmar som vill ställa upp. Regeringen har presenterat sin statsbudget för nästa år. 8 miljarder kronor läggs på jobbsatsningar, bland annat extra tjänster för de arbetslösa som står längst ifrån jobben.